Då har vi söndagen. Imorgon är de 7 veckor de här med oliven. Och nu har de börjat leka lite. Nu har de sovit en stund. De håller på att klättra upp på stenen. Drar i brandslangen och kampar och allt möjligt. Skor, snöre och sånt är alltid intressant. Vad det flyttar jag mig. Ska de tajla efter mig, springa efter mig istället? Jag tänkte att jag skulle försöka filma. Filmar dem lite grann idag. Det blev väl kanske sista gången nu. Så blir det lite annorlunda. Ja, det kan ju bli något finare i veckan klart. Ja, de är tuffa allihopa här i alla fall. Och de turas om att vara jävligast kan man väl säga. Och de är ute mycket. Sen blir de ju trötta efter det naturligtvis. Så jag får flytta mig själv lite grann. Ja, det gäller bara att kämpa. Jag har en kvar inne som har legat och vilat i hundhuset en stund. Ja, det blir en liten bild lite senare.